720 horsepowers. Vi försöker få till en liten på här, men fransmännen är så lyckliga att se oss. Det här är alltså en McLaren 720S Spider. Jag snodde åt mig cabben. Galler och kolfiber. Och de här dörrarna, de är dubbla så att luften går igenom här. Kylning och så på insidan också. Det man känner direkt när man sätter sig i den här bilen, det är att allting har en funktion. Det är inte så mycket lullull och duttut i bilen egentligen. Känsla idag. För, alltså, det här är ju inte bilen man köper av förnuftsskäl på något vis. Alltså den är inte skojig. Sämsta vägar jag har gjort på jättelänge och den bara glider fram. Jag tycker komforten är superbra. Jag gillar McLaren mer nu än i morse. Den är för tyst. Den är lite för anonym. Den är lite för snäll. Ja, den är lite för snäll. Ja. No problem. Mais en même temps, sur la photo, je fais joli, hein. 720 chevaux. English, please. 720 chevaux. Comment on dit Oui, det är 21. 700, 720 horsepowers. 730. Ah d'accord. Vi försöker få till en liten på här, men fransmännen är så lyckliga att se oss. Inte oss. Nej, inte oss. Det är bilarna. Det är bara bilarna de Jag är rädd för det. Förnuft och känsla är tillbaka. Denna gång inte från Ösvering igen, utan vad är vi nu? Franska Alperna. Franska Alperna, Ja. med inte heller någon elbil. Utan två McLaren 720S. En Yes. Spider, en Coupé. Varför gör vi det här, Alrik? Det är bara för en anledning. För att vi kan det. Bra, Alrik! Vet du Vi kan vad? det här. Vi snackar mindre, Ja. kör mer. Vi ska bara visa Ja, er. vet du vad? Vi tar varsin bil idag, tycker jag. Ja. Och så går vi igenom dem separat och så ser vi liksom hur långt ifrån varandra vi är. Ja. Vi kanske är jättenära varandra om vi inte låter varandra påverkas. När vi inte tuggar så mycket. Ja, exakt. Ja. Vi testar det. Gör det. Ja. Det här är alltså en McLaren 720S Spider. Jag snodde åt mig cabben. Jag tycker de här bilarna är fantastiskt vackra. Det här är ju egentligen en direkt konkurrent mot min gamla Aventador jag hade. Men det här känns på en annan planet vad gäller modernitet. Vi kan gå runt och titta lite. Den känns liksom lite mera genomtänkt och inte bara liksom arg och grinig. Titta på alla detaljer, titta på all aerodynamik. Du vet, det är så mycket kol, den här har extra kolfiberpaket, men du vet, det är så mycket detaljer och alltså det är svårt att veta var man ska börja och var man ska sluta när man tittar på den här bilen. Hur den här är kolfiber? Den kostar säkert 100 lax. Jag vet inte, men jag gissar nu. Det finns säkert på något papper som Alrik har. Kolla dörrarna. De är så här breda. Om man öppnar dem genom att trycka där. Kliver man i här så är det så att den inte är överdrivet komplicerad egentligen. Det är inte ett rymdskepp på det sättet. Den är, alltså om man bortser från allt kolfiber och alla balla grejer så är det ganska lite vred och knappar egentligen. Som ser till att den här bilen lever. Man måste ha den på track mode för att avgassystemet ska vara öppet. Det är lite tråkigt kan jag tycka att man inte kan åka comfort mode och öppna flapparna. För det är det jag vill. Jag vill sitta och åka runt, glida, ha det mysigt och bra men ändå ska det låta fruktansvärt mycket. Det tycker jag är viktigt. Och så är det rev limiter på McLaren 720. Va? Det är också pinsamt. Men det är ju regler och förordningar som beställer till det. Samlas tydligen grus. Alltså, designen på den här bilen är ju så fantastisk. Och det är, alltså, luften åker ju överallt. Gångar här. Och galler och kolfiber. Och de här dörrarna, de är dubbla så att luften går igenom här. Kylning och så på insidan också. Alltså de har jobbat en hel del med designen och aerodynamiken. Att McLaren är bibliskt snabba har nog inte undgått någon som är intresserad av sportbilar. De är så brutalt snabba så att det är obehagligt. Och det känns som att de är
Det känns som att de är den snabbaste sportbilstillverkaren. Det är de som går fortast på bana. Så här är det. Lamborghini har mest attityd. Ferrari är mest, du vet, handskar, tröjor och dekaler. Fast de gör sjukt snabba bilar. Men McLaren, vad är då McLaren? Ja, McLaren är nog den bilen man köper. Alltså jag har suttit och åkt den här nu i ganska många mil. Och den är bekväm att åka i. Och då är det inte det här deras GT-variant. Det här är deras liksom racer. Och jag skulle inte ha några problem att ta den här till Rivieran en vecka utan vidare. Jag tycker den här är klockren. Jag gillar den som fan. Men nu sitter vi alltså på skitdåliga vägar i franska Alperna. Och det är liksom inga problem. Man sitter bekväm. Man kör... alltså... Skulle jag suttit här i Aventadoren så skulle jag kräkts och spytt upp njurarna 6 gånger vid det här laget. Så att det är en bra bil, det är inget snack om den saken. Sen är det ju snack om McLarens kvalitet jämt och alltid och ständigt. Jag vet inte om den har blivit bättre eller inte. I början var den ju lite rackig. Och med den här man hör något ljud ifrån styrningen, det är lite sådär. Men jag inbillar mig att de har blivit väldigt mycket bättre än vad de var i början när de kom. Det kan säkert Alrik också svara på. Han kan ju svara på allt sånt som jag inte intresserar mig jättemycket. Men hur som haver så gillar jag den här bilen. Så är det bara. Och den går ganska bra också. Vet, den skjuter iväg så att det är helt löjligt när man gasar på. Och övertrycker och grejer och turbon liksom, den ger ju bilen ett eget litet liv. Alltså den är inte skojig och udda. Den har en turboläge, den tar tid på sig, så att, men det är ju inte något problem om man är ute och kör ordentligt. Den ska ju vara på bana, det är där man ska liksom, och det är ju inte det här något problem heller. Och jag tycker kraften levereras mycket, mycket mjukare än jag trodde. För det är 720 hästar. Så, och de kommer liksom kontrollerbart. Och det tycker jag är imponerande. Sen har den också en annan finess som de har hämtat från Formel 1 som heter brake steer. Så att när man kommer in i kurvan, bromsar, så kan den bromsa inre hjulet så att du kommer in i kurvan, så att den hjälper till att få in framvagnen in i kurvan. De håller på med mycket sådana tekniska tricks. Det var liksom ingenjörer håller på. Det gör ju alla de här sportbilstillverkarna hjälper till med tekniken för att bilen ska gå bättre i kurvorna eller bli bättre på banan. Men McLaren är duktiga på det här. Helst av allt skulle man egentligen vilja spela in ett avsnitt av känsla idag. För det här är ju inte bilen man köper av förnuftsskäl på något vis. Andrahandsvärdet är inte speciellt bra, skulle jag tro. Det är lite sådär som hela McLaren som företag som har ekonomiska problem. De har förlorat hundratals miljoner kronor förra året i pandemin, och de pumpar in tar in flera miljarder liksom in i företaget igen för att sätta fart på företaget, så att de har det ju lite tufft med ekonomin. Och det kommer nya modeller hipp som happ. Alltså, jag tycker de har haft lite svårt att hitta de här ikoniska modellerna som man kan fortsätta producera år efter år efter år, en serie med bilar. Så att, därför så tror jag att andrahandsvärdet blir lite lidande. Det är inte att bilarna egentligen på något sätt är sämre på något sätt, men de får inte den ikoniska statusen som en 911 till exempel har fått. Däremot så hade man ju ganska mycket problem med just 12C när den kom. Mycket elektronikproblem och mycket problem med chassin och så vidare. Så att de har ju inte det bästa kvalitetsryktet. Men 720 sägs enligt ägarna vara mycket, mycket bättre än de tidigare bilarna. Att det här ska hålla hög kvalitet. Alltså, vem vill inte ha en McLaren? Fantastisk bil, och den syns ju, den liksom tar för sig så mycket, extremt mycket mer än en 911 eller många andra sportbilar. Alltså, det är inte vardag man ser en sån här bil. Jag tror inte det är många som är sålda i Sverige. Så det är väldigt hög vill ha faktor förstås.
Men för pengarna inte så... Alltså, lite för dyrt tycker jag. Nu kommer ju Peder här i sin fräsiga Spider passerandes. Och den här kolfibermonokocken är ju så fantastiskt vridstyv så att man har inte behövt förstärka bilen på något sätt. Och det är imponerande när det blev en cabriolet då. Det är ju naturligtvis motorer som ska föra upp och ner taket och så vidare. Det tar för övrigt 11 sekunder att fälla upp eller ner taket. Och det går att göra i hastigheter upp till 50 km/h. Jag gillar ju interiören och det är kanske delvis väldigt mycket för att den liksom påminner inte om någonting annat. Det är en helt egen bil. Så att man har ett nytt utforskad, den här en egen stil som är både väldigt high-tech och ändå känns så att man kan röra i saker. Här uppe har vi först det här handling-vredet, komfort, sport och track. Så ska vi titta lite grann snabbt på instrumenteringen. Alltså digital instrumentering som är lite nedåtböjd sådär. Jag tycker den funkar helt bra. Alltså den är snygga färger, väldigt mycket information, men det ska det vara i en McLaren. Det ska vara så här tekniskt och det går att ställa in andra saker och visa däcktryck och allt möjligt. Men det som är riktigt skojigt det är om vi aktiverar den här inställningen nu på track. Så gör vi så, trycker vi där, tryck. Då viker hela instrumentpanelen ner sig och nu är den visar den egentligen bara det man behöver om man kör på bana. Alltså varvräknaren i mitten, hastighetsmätaren, så här har vi också hur snabbt man får köra just här, och växeln. Och så kan man se vilken växel vi vill ha i. Så det är en gimmick och det är givetvis kolfiber runt här. Snyggt gjort. Bromskänslan också, det är glömde jag bort, vi pratade om körupplevelsen. Bromsarna har ju ett ganska sugande ingrepp och man får trycka till själv och så ska det vara. Så att de känns trygga men man får jobba lite grann med pedalen så de är inte överlätta. Och det är samma sak med styrningen faktiskt. När vi åker så här på motorväg känns ju klippstabil och trygg och fin. Men sen när man börjar vingla lite grann så här så känner man att den vill ju direkt byta riktning om jag skulle vilja göra det. Så att den är både avslappnande och extremt snabb. Så är det. Vi har ju inte pratat ihop oss överhuvudtaget, vilket gör det här ännu mer intressant än vad det brukar vara. För ibland kanske vi påverkar varandra lite mer än vad vi tror. Men vi börjar med design. Jag tycker den är skitsnygg. Det känns som att hela bilen utifrån sett har funktion. Varje vinkel är där den ska vara av en anledning som känns mer så på McLaren än på andra bilar, kan jag tycka. Därför får den design points. Sen tycker jag att den är lite för diskret. Om jag ska vara ärlig. Även fast den är ball som fan så är den lite för diskret. Den får 9 points. 9 points på design alltså. Designen ger 9 poäng. Den är spännande, skojig, sticker ut i egen. Väldigt mycket design vad det gäller luft och ventilation och aerodynamik. Så att den är läcker. Och sen så kan den jobba upp och ner med sin bakvinge och sådär. Så att den är läcker. Känsla är nästa rond. Vet du, om jag jämför mot min Aventador till exempel. Jag måste jämföra mot den för jag hade den alldeles nyss. Så det är en bil i samma prisklass, samma hästkraftsantal. Det är i mina ögon i alla fall en direkt jämförelse. Känslan när jag sitter i Aventadoren är någonstans ballare. Alltså den är så brutal och det gillar jag. Den här är förfinad på ett helt annat sätt. Det här är en bättre bil skulle jag vilja säga utan vidare. Men känslan är inte densamma som i Aventadoren. För i Aventadoren känns som att man skulle ha spark i arslet när som helst och flyga rätta vägen. Den här känns, den kanske är lite för tillrättalagd även fast den är extremt stark. Så den får 7 points. 7 points på feeling. Känsla ger jag 7 poäng. Den är lite sval någonstans. Den är inte lika bubblig kanske som en Ferrari eller så. Den är lite mer
åt det perfekta hållet. Så att den är lite mera i bakgrunden. Prestanda kan inte vara något annat än 10 av 10 på den här. Det är en av de snabbaste sportbilarna som finns. Den är så brutalt löjligt snabb så att det är 10 av 10 det enda som går att ge. 10 poäng. Den är supersnabb på en bana. Samtidigt som den också är lätt kontrollerad. Körupplevelse nästa. Ja, vad ska jag säga? Det är en bra körupplevelse. Alltså det här är en bil som jag skulle vilja säga, precis som när man sätter sig i en GT3, känner man att bilen tar hand om en lite grann. Och det är på gott och ont kanske man ska säga, beroende på vem man är. Men man känner sig ganska trygg i den här bilen, vilket adderar till körupplevelsen, och istället för att en skräckkänsla som man har med vissa bilar så känner man sig faktiskt ganska trygg. Körupplevelsen får 8 av 10. Körupplevelse ger jag 7 poäng. Den är inte så dramatisk att köra. Den är som sagt, så har jag det här problemet med turbolagget och det här, mycket pys och swish och wastegate och sådär, så att den innan den liksom är igång fullt och hållet så har den ett litet lagg, och sen så är inte den här superkänslan av asfalten, den är svävar lite för komfortabel tycker jag för att få den här högsta inputen på alla sätt och vis. Sen kommer vi till en ganska svår grej, och det är varumärket. Varumärket McLaren är ju liksom synonymt med F1, vilket borde vara så här: shit, det är en F1 på bra, det borde vara bra, men fortfarande så är McLaren ett varumärke du måste förklara för folk vad det är om de inte är insatta i bilsvängen. Det är som att man köper en Patek Philippe. Det är en av de finaste klockorna som går att köpa. Men du måste fortfarande förklara för folk att den är dyr, för att folk inte känner till den. Så är det lite grann med McLaren också, skulle jag vilja påstå. Vill man gå på säkra kort så går man på Lamborghini och Ferrari. Skiter man i vad andra tycker och tänker, och att det inte är så viktigt för en att varenda människa som man kör förbi vet vad det är för bil man sitter i, då funkar McLaren. Men varumärket är inte lika starkt som de direkta konkurrenterna, skulle jag vilja säga. Så att varumärket får en 6 faktiskt. Det är ganska lågt, men det får en 6. 9 poäng ger till varumärket. Det är väldigt, väldigt starkt. Jag tror att det kommer bli ännu starkare längre fram, för det har ju en väldigt teknisk och Formel 1-varumärke, så att jag tror att det kommer växa ännu mera. Kvaliteten när man pratar om McLaren är ju svår, för att jag har det är så mycket prat om att kvaliteten inte riktigt håller måttet. Som de flesta i bilsvängen har hört i alla fall. När jag sitter i bilen så här så känns den sjukt solid, skulle jag vilja påstå. Det har inte strulat någonting idag. Man hör något litet ljud som kanske inte ska vara där. Det samlas massa små sten i någon stor fläkt där bak, eller vad 17 det är. Men kvalitetskänslan jag upplever när jag kör den är bättre än den jag har. Helvete, det slår lågt för mina öron. Jag åker från 18 miljoner meters höjd ner till 0 snart, och jag hör knappt mig själv prata. Jag skulle säga att kvalitetskänslan är ganska hög. Jag skulle i alla fall ge den en 7. 9 poäng. Den känns riktigt, riktigt välbyggd. Komforten i den här bilen är skitbra. Det här är en supersportbil med helt sjuka prestanda. Och jag sitter och åker på de sämsta vägar jag har gjort på jättelänge, och den bara glider fram. Jag tycker komforten är superbra för att vara den typ av bil det är. Det går inte att jämföra med en S-klass såklart. Men för det den här bilen är, med de prestanda som finns i den här bilen, och när man trycker in raceläget och trycker gasen i botten, så är den här komforten sjukt bra. Riktigt, riktigt bra. 9 poäng, den är riktigt bra. Jag skulle kunna ge en 10 också. För att vara det den är, så är den väldigt, väldigt komfortabel. Man sitter bra, tyst, fin fjädring. Alltså det går att åka i den här bilen utan att man på något sätt känner att det är en supersportbil i skumpar och sådär. Så att 10 poäng på komfort. Jag kommer ge den här en 9, för att den är så pass, om man bortser från mina normala grejer att jag ska ha fyrkits och så vidare, så att som sportbil betraktat, med den komforten som finns och ändå den dödliga prestandan som finns när man trycker gasen i botten,
så är den här svårslagen. Det är bara så. Jag gav 911 Turbo 3,5 i förnuftsbetyg. Däremot så gav jag ju GT3 10 poäng i förnuftsbetyg. För det finns, tror jag, ingen bättre trackday-bil någonsin byggd än 911 GT3, den nya senaste, med den enormt fina styrningen. Om vi ska prata om styrningar faktiskt, så säger jag att den här har en jättebra styrning, men känslan i instyrningen i GT3 är mycket bättre. Man känner exakt det här lilla styrmomentet mycket mer i 911 än den här, som har en bra känsla, men den har inte samma feedback, ska jag säga. Så att, men det blir ett betyg på 3,0. Det är en otroligt fin bil, men jag vill ju ut på bana med den här bilen faktiskt. Det finns ett stort bagagerum här framme, och här finns aircondition och filter och grejer här. Vi kommer få siffran på hur många liter det är. Men det som är skojigt här, det finns också ett bagagerum där bakom, så man kan fälla upp det bakre, ska vi säga, cab-uppfällningsgrejen, och där får man plats med 58 liter, sägs det. Vad tycker du då? Vad gav du för betyg? Alltså, jag sa ju att det här borde man helst gjort ett känsla-avsnitt. Ja, som med Porschen. Ja, men nej, det tar jag inte. För jag tror, om vi ska vara så här strikt jobbiga och prata ekonomi och sådär, så tror jag inte att det här är en så bra affär som en Porsche. Ja, det tror inte jag heller. Nej. Så att, och jag gav Porsche 911 Turbo 3,5, så att den här får en halv poäng sämre på grund av sämre ekonomi. Så jävla dåligt. Nej, det... Hur kan man ge Porsche Turbo 3,5 poäng och GT3 10? Det är helt orimligt. Ja, för det är den bästa förnuftiga... Porsche Turbon är ju den bästa. Den går lika fort som GT3 och du har 4 säten. Den låter illa, den bullrar och den är inget kul att köra egentligen, för den är för snabb. Alltså den är inte lika bra körmaskin som en GT3, inget snack om saken. Alltså på en bana, alltså GT3... Du snackar så mycket skit. Nej, det är en av världens bästa bilar på bana. Jag gav den 8,5 tror jag. Ja, men det förstår jag. Det här är ju en storfräsarbil. Ja, det är det. Om man jämför med de andra i kategorin så tycker jag den är bekvämare. Den är jättebekväm. Den är typ snabbare. Den är ju typ den snabbaste, så vitt jag vet. Den är väldigt snabb. På banan är den jättesnabb. Ja, rakt fram. Den är snabb hur man än vrider och vänder på den. Men den saknar lite känsla. Den är för tyst. Den är lite för anonym. Den är lite för snäll. Ja, den är lite för snäll. Ja. En sån här vill man nästan ska vara bråkig. Lite bråkigare. Ja, men den här, man kan köra fullt och den tar hand om alltihopa. Och den är så snäll, den är så följsam. Allting bara det är så mjukt. Alltså den är väldigt, väldigt mysig bil. Så går jättesnabbt. Så den är ju... Och sen är varumärket svagare. Ja, det är det. Och sen men det har ju med att göra med om man tycker det är viktigt eller inte, ärligt talat. Fast jag tycker det är kul med en underdog-varumärke. Jag tycker McLaren är skojigare än Ferrari, för alla har ju vuxit upp med Ferrari. Så att då är ju McLaren mera... Jag håller med. Det tog en stund innan jag var så här bekväm i den. När man åkte ut första, bred stor bil och så här. Känner du också det, eller? Eller var det bara... Men jag har ju kört Aventadoren i 1000 mil. Den är ju ännu värre. Ja, den här är ju snällare. Den är mycket, mycket snällare. Ja. Så att, nej, det kan jag inte säga. Men jag tyckte om den mer än vad jag trodde. Ja. Men den hade kunnat få ta lite mer så här, håll käften. Och ett jätteavgassystem och så alltid på raceläget. Då... Samma recept på alla bilar. Ja. Det funkar ju. Ja, det är jättebra. Ska vi säga så? Är det dags för oss att gå och äta igen? Det är en ny dag imorgon. Ja. Vi kan inte stå här och babbla hela kvällen. Nej. Vi är nöjda? Ja, mycket nöjda. Ja, bra, då drar vi.